Tack för inbjudan. Det är ett av mina favoritämnen. Ett av flera. Jag har jobbat med det här i cirka... Ja, det blir så länge nu, så att det nu tror jag att vi... Men det är decennier. Och då är det... Har jag lagt till... Lagt till här... Möjlighet att värdera ekosystemtjänster och det i monetära termer. Det är det som jag ska prata om. Inte värdera i den meningen att man tycker något är viktigt generellt. Utan det här, nu är det värdering i monetära termer. Möjligheter till det. För det finns väldigt mycket annat som vi har pratat om under dagen. Att värdera något behöver inte alltid uttryckas i monetära termer. Och då kommer jag ställa tre frågor. För det första, hur kan man värdera? Hur har man värderat i praktiken ekosystemtjänster under cirka 6 decennier? Och tredje, varför ska vi värdera? Och det här är ju självfallet mina egna synpunkter. Det behöver jag knappast kanske förtydliga om. Men det finns utrymme för diskussion, kanske. Vi får se vad ni tycker. Men vi börjar med den första frågan. Hur kan man värdera? Och då är ettan där, ettan där indikerar alltså att det är fråga ett som man håller på med. För det kan jag hålla på med ganska länge. Så länge ettan finns, då håller jag på med fråga ett. Hur man värderar. Och då finns det i stort sett två olika sätt, kan man säga. Det ena är vissa ekosystemtjänster som vi har pratat om. Rekreation, timmer, fisk, spannmål etc. Och även biodiversitet kan värderas och användas direkt av samhället. Andra typer av ekosystemtjänster som kvävefälla, det är kanske inte samhället direkt ser något värde av, utan det går via som insats in till något annat som samhället kan värdera. Det kan vara förbättrad vattenkvalitet, till exempel våtmarkens kvävefälla. Det kan också vara vissa klimateffekter som man kan värdera. Och då får man ha en indirekt värdering av den här typen av tjänster som man inte direkt ser. Och det har vi några pratat om tidigare. Nyttan eller värdet av. Biodiversitet kan vara både och. Det kan värderas direkt, som jag har varit inne på tidigare idag. Bevarande av vissa arter. Det kan också vara av betydelse för tillhandahållande av annat. Till exempel vattenkvalitet. Och så vidare som samhället kan värdera. Så att det här är de grundläggande angreppssätten när man värderar i monetära termer. Och då börjar vi med att titta på hur längst ner här. Hur det ser både den här indirekta värderingen och den direkta värderingen kräver någon form av skattning av hur samhället värderar. Och då tittar vi på vad finns det för metoder för värdering av för samhällets värdering av olika typer av ekosystemtjänster. Och då brukar vi skilja på två olika angreppssätt. Det ena som ekonomer framförallt föredrar, det är att man kan värdera utifrån hur människor faktiskt har betett sig. Det andra är när vi inte kan vara någonting som händer i framtiden och vi kanske inte kan basera på hur faktiskt beteende, då får vi utnyttja någon form av hypotetisk marknad. Att någon scenariemetod kan man kalla det också. Och jag ska gå igenom nu lite av de här. Ni får gärna avbryta och fråga något, för att de här är kanske inte så alldeles trivialt, de här olika metoderna. Men man kan säga den äldsta metoden, den metoden som föredras när det går, det är att utnyttja marknadspriser. Vad är värdet av fisk? Ja, då kan man utnyttja en viss fisk, då kan man utnyttja priset på fisk per kilo till exempel. Eller pris på timmer. Eller pris på spannmål. För där är ju ett faktiskt beteende. Där har köparna accepterat det priset och köpt, och säljaren har varit villig att sälja till det priset. Så att det är en form av faktiskt beteende på marknaden. När vi inte har marknadspriser, då utnyttjar vi någon av de här fyra olika metoderna. Den äldsta
är den här resekostnadsmetoden. Hur, och den har framförallt använts till att skatta rekreationsvärden av attraktiva platser. Och det man gör, värdet skattas då som hur mycket folk har lagt ut för att ta sig till och från platsen man är intresserad av. Det kan vara en specifik våtmark som man vill värdera. Så kostnader för uppehälle och resor till och från denna plats skattar man. Försöker man få en uppfattning om. Och då resonerar man sig som så att värdet på våtmarken är då minst så stort som de utgifterna som folk har lagt på det. För att annars skulle man inte ha lagt ut de utgifterna om man inte tyckte att det var värt det. Sen finns det andra så kallade hedoniska metoder. Och det har framförallt använts för att försöka skatta värdet av bättre luftkvalitet. Och då är det mycket via hälsa. Och då tittar man på skillnader i till exempel fastighetspriser eller kostnader för boende mellan rena inom situation och smutsiga miljöer. Och så försöker man förstås kontrollera för massa andra faktorer som ju också gör att det blir skillnader i boende. Men då är priset på den fastigheten i en ren miljö förväntas att vara högre än motsvarande fastighet i en smutsig miljö. Och skillnaden skattas då som värdet av ren miljö. Och det är oftast luftkvalitet som man, och hälsoeffekter som man mäter på det viset. Och har gjort också. Båda de här metoderna. Det här. Har jag gjort någonting här nu? Nu. De här har jag utvecklat sedan 60-talet. Alltså det här har hållit på länge och det har skett väldigt mycket. Så den här ersättningskostnaden, det är en relativt ny metod. Skulle jag säga, eller mindre frekvent metod. För att där mäter man värdet av till exempel, jag ska komma in på det, skogen som kolsänka. Som vad det skulle kosta samhället att reducera motsvarande mängd koldioxidutsläpp. Någorlunda. Får säga till om det är något som är. Och då blir värdet av kolsänkan, ersättningen, minskning i kostnader för andra åtgärder. Sen en femte typ av metod som baseras på faktiskt beteende. Det är så kallade skyddsuppgifter. Det är hur mycket folk betalar för att minska effekterna av till exempel dålig vattenkvalitet. Man kan köpa vattenfilter och sätta på kranarna. Det är ett sätt. Det kallas för skyddsutgiftsmetoden. Och värdet av rent eller bättre vattenkvalitet är då kostnaden för dessa skyddsutgifter. Och allt detta baseras på hur folk faktiskt beter sig. Och här föredrar man alltid, kan man, mer eller mindre ekonomer föredrar den här typen av metoder. Därför man är i allmänhet lite skeptisk mot metoder som baseras på hypotetiska situationer eller scenarieanalyser. Och de metoderna går väldigt mycket ut på att man ska continued valuation, att man ska ge sin betalningsvilja för en tänkt förändring. Till exempel bevarande av en viss utrotningshotad art. Eller restaurering av en ett ekosystem som ännu inte är restaurerat. Alltså det, så är det en tänkt situation som man då ska ge sin betalningsvilja på till. Och den här metoden har ju funnits sedan 60-talet och den har en massa problem. Den har också utvecklats för att hantera väldigt mycket problem. Och den har bland annat utvecklats under senare år till någonting som kallas för choice experiment. Och det är ändå kopplat till tankarna om ekosystemtjänster. För att till ett ekosystem som till exempel skog tillhandahåller rekreation, skönhetsvärden, alltså har flera attribut. Och den här metoden som kallas för choice experiment försöker mäta hur mycket av de här enskilda attributen värda. Inte skogen som helhet utan de här till exempel skönhetsvärden, rekreationsvärden, svampplockning. Kan vi säga någonting om de här attributen? Och det i sin tur baseras på forskning sedan 60-talet. Där man försöker värdera, har försökt värdera hur vi värderar olika attribut på till exempel en bil.
som inte handlar bara om transport för många, utan det kan handla om mycket annat också. Inga frågor, jag fortsätter. Och vi då, det här var hur vi värderar, alltså samhällsvärdering. Sen har vi den här, om ni kommer ihåg, vänstra kolumnen, indirekt värdering. Då måste vi ha det vi har pratat om, värderas tjänsten som sådan. Men den måste kopplas till hur ekosystemet fungerar. Och jag ska ge ett exempel, jag tror det blir enklast. Här är ett exempel på indirekt värdering. Här försöker, det här är många år sedan. Men här ska vi värdera en våtmarks kvävefälla som kvävefälla i Laholmsbuktens avrinningsområde. Och det är då uttryckt kronor per hektar och år. Och vi då börjar, nu börjar jag faktiskt här, även om det läser från vänster till höger. Och då använder vi ersättningskostnadsmetoden för att det kväverening per kilo våtmark innebär att man slipper satsa på investeringar i andra åtgärder. Och dessa åtgärder skulle kosta, det här var några år sedan så att siffran kanske inte gäller, 40 kronor per kilo. Ja, då har vi själva värdet per kilo rening. Men det ger oss inte värdet per hektar. För att få det, då måste vi också ha, här har vi då hjälp av hydrologer. Hur fungerar kvävereningen? Ja, då skattar vi en funktion. Kvävereningen är en funktion av hur mycket som kommer ton kväve till våtmarken och storleken på våtmarken. Så det skattas för kik av, jag tror det var ekologer som gjorde det. Och det här hade vi, och sen satte vi ihop det hela, den funktionen som beskriver hur ekosystemet fungerar med värderingen. Och då får vi, i det här fallet fick vi då genomsnitt, för ni ser att värdet, produktionen av kväverening beror ju på både hur mycket som kommer kväve och hur stor våtmarken är. Så den genomsnittliga värdet här blev då cirka 1800 kronor. Och den här metoden är relativt ny och den kallas för produktionsfunktionsmetoden. Det är lite produktionsfunktionsmetoden. För då har man produktionsfunktion för ekosystemet. Är det produktion i det här fallet av kväverening? Så att det är på det viset som man... Och det här har ju också... Det kan påbörjas kanske på 90-talet, den här typen av värderingsmetod. Men man behöver alltså både kvantifiera funktionen och se. Det räcker inte med att säga att ekosystemet producerar. Det måste kvantifieras och det är ordentligt också, noga. Och sen har man värdet på outputen som vi kanske ekonomiskt säger. Det vill säga själva kvävereningen per kilo i det här fallet. Ja, går vi vidare. Och nu var då alltså ställt frågan om hur man kan värdera och vad har värderats. Jag tror jag har sagt några gånger att jag började med monetär värdering av ekosystem och ekosystemtjänster för, vad har vi nu, 60-70 år sedan. Och då är det framför allt väldigt mycket rekreationsvärden. Det finns tusentals, tiotusentals studier. Och det finns databaser med dessa studier också. Men man har också det som jag kallar bevarande värme, alltså det att bevara eller restaurera ekosystemen, också arter. Och man har använt framförallt resekostnadsmetod för det passar, lämpar sig synnerligen väl för förskattning av rekreationsvärden. Och för bevarande av arter och restaurering av ekosystem etc. så har man framförallt använt hypotetiska marknader. Det här med scenarieanalyser. Det som man inte har använt så mycket, det är det som jag, den här indirekta värderingen, alltså den här produktionsfunktionsmetoden, den har funnits sedan 1970-talet. Då man bland annat värderade just, det första som man värderade var faktiskt kväverening hos våtmarker, och det var i USA. Senare har det också kommit studier som via den metoden har värderat stormskydd till exempel av våtmark och så vidare. Men det finns. Men den är mindre förekommande men växande skulle jag vilja hävda. Den metoden.
Vi tittar lite grann på vad som har gjorts i Sverige bara. Och det här finns det minst. Det fanns 200 studier för nästan 10 år sedan. Det har säkert blivit ännu fler nu. Jag hör det, det vore intressant och kanske är dags att göra någon översikt av det. Och det man har, det är mycket rekreationsvärden. Det finns flera studier, rekreationsvärden av skog, våtmark och kustzoner. Och då är det de här resekostnader, hypotetiska marknader som man har använt. Man har också gjort en hel del studier om att bevara vitryggig hackspett till exempel. Varg har gjorts. Och annat som jag inte har riktigt koll på. Och då har man använt hypotetiska marknader. Alltså betalningsviljeanalyser med scenariometod. Sen har man tittat på värdet av skönhetsvärdet. Där estetiskt värde och jordbrukslandskap. Också scenariovärde eller hypotetisk marknad. Och sen, och det här har kanske vi varit väldigt mycket inblandade i. Och tittat på de här våtmarkesfunktioner. Det är kväverening, kolsänka, fosforening också överhuvudtaget tittat på. Och då har det varit produktionsfunktionsmetoden. Men det finns, alltså det finns väldigt mycket gjort. Och det kanske är dags att titta lite på det och hur det faktiskt kan användas. Och inte det som är gjort. Och för- och nackdelar med allting. Det har ju hänt en del. Den första var ju på 70-talet. Och förhoppningsvis utvecklas det allting till det bättre. Då tänkte jag komma... Sista frågan. Varför värdera? Det vore intressant sen att höra vad ni... Vi har varit inne på det lite grann. Jag tror du, Mark, var inne på det här med gröna räkenskaper. Alltså komplettera nationalräkenskaperna. Sen kan man ju tänka sig traditionella cost-benefit-analyser där man helt enkelt jämför alla kostnader med alla intäkter av ett ganska konkret litet projekt. Och när man inte får med allting i ett sånt kostnader eller intäkter beroende på om det var negativa eller positiva miljöeffekter i ett projekt, då kan det vara väldigt värdefullt att försöka få med det när man ska jämföra med kostnader av att genomföra projektet. Sen kan man fråga sig vad mån det kan användas som underlag för miljöpolitik. Och jag går vidare. Här tänkte jag ge ett exempel på gröna räkenskaper. Det här är studier som har gjorts. För vad det skulle kunna innebära. Det här är en studie som gjordes av en student för 8-10 år sedan. Då tog man värden av rekreation, kväve- och fosforening och kolsänka för skog, våtmark och jordbrukslandskap i Sverige. Och dessutom olika delar av Sverige. Och värdena har man hämtat från rekreationsvärden och kväve från andra studier, alltså någon form av metaanalys. För det finns många studier av rekreationsvärden av dessa. Då använder man resultat från de studierna. Istället för att göra en ny studie för varenda litet skogsparti, vilket skulle kosta enormt, så transfererar man resultat från andra studier. Och det var det vi gjorde. Ni kommer ihåg så var det på 200 olika svenska studier. Vi använde oss av en del av dem för att se. Och här är det då hur mycket bidrar. Det här är biljoner kronor per år. Och då är det de här skog, våtmark, jordbrukslandskap i olika delar av Sverige. Här är ganska mycket i norra Norrland och södra. Då är det för vi har stora ytor av skog och våtmark i dessa områden. Och det är relativt mycket skogen som ni ser framför allt. Men även våtmarken bidrar kraftigt. Skogen bidrar framförallt som kolsänka och rekreationsvärden. Våtmarken bidrar som kväve och fosforsänka. Jordbrukslandskapet i sin är relativt litet här. Det är bara skönhetsvärdena som är med, eller rekreations, inte riktigt det, men säg skönhetsvärde av jordbrukslandskap. Och då kan man fråga sig, det här är ungefär 35 miljoner kronor som skogen bidrar med och sammanlagt upp blir det till exempel i norra Sverige uppåt 100 miljoner om vi lägger ihop de här, miljarder. Är det mycket eller lite? Ja, klart, 100 låter så här, men då kan det vara intressant att relatera till, om vi nu skulle tänka oss att vi korrigerar traditionella nationalräkenskaperna eller regionala räkenskaperna som ju finns för de här på länsnivå med dessa ursäkta, där
Så att vi har gröna räkenskaper där vi har, det, där har vi traditionella produktionsvärde eller totala inkomst, nationalräkenskap utan i värden av de här tjänsterna som jag visar i föregående slide. Här är med dessa. Och då ser vi att det blir ganska stor skillnad. Om vi tittar här i Sverige totalt, och det här är då uttryckt i 1000 kronor per år och invånare. Det har jag glömt skriva, ursäkta mig. Här ska det 1000 kronor per år och invånare ska det vara. Det har fallit bort med invånare. Om man tittar på total för hela Sverige så ser vi att det ökar lite grann. Inte mycket, kanske bara en 5-några procent. Och då kan man ju tycka att det var ju inte mycket. Men tittar vi på fördelningen mellan olika regioner i Sverige så ser, framför allt så ökar i norra Sverige. Och det beror på att man har mycket av de här ekosystemen där uppe. Och sen är befolkningen lägre också. Så att vi har en ganska ojämn fördelning av produktion av ekosystemtjänster i olika regioner i Sverige. Och relationen mellan det och våra vanliga nationalräkenskaper. Eller regionala räkenskaper ska jag säga, inte national. Och det kan ju vara intressant att se. Alltså det här är då något som man skulle kunna... Nu har vi bara gjort det här för ett år. För det fanns inte resurser att göra det för fler. Men här kan göras så det kanske skulle vara intressant att se hur det utvecklas över tiden. Och gröna räkenskaper ska jag säga, det har ju varit i debatten sedan 70-talet och det infördes först. Bland de första var Norge och Holland. Och det finns oerhört mycket studier. Det här är ett exempel av tusentals, kan man säga. Så att det finns jättemycket gjort. Och vi tittar internationellt och globalt. Då tar vi nästa fråga. Faktum är att här går kopplar lite vidare till din presentation sen, Mora. Här ska man bekämpa sjögull i sjön Väringen. Nu är det ett konkret cost-benefit-projekt så att säga. Och ska man bekämpa sjögull och tittar man okej, okay, då säger man ja om värdena eller intäkterna så att säga överstiger kostnaderna. Och Väringen ligger i östra delen av Mälaren vid Arboga. Det är en liten sjö. Och där, nu vet jag inte om det här är just från Väringen kanske, men i alla fall sjögull. Och då gjordes det en studie av en av mina doktorander för rätt länge sedan av hur mycket folk vill betala för förbättringar för att bli av med sjögull. För olika ändamål. För att bada, för kanotfärd kanske framför allt. Eller som utsikt om man har fritidshus. Det här är alltså det som jag, choice experiment om ni kommer ihåg, som jag nämnde. Att man kan få grepp om hur man värderar olika attribut av en förändring. Och då ser vi badarna, för dem så är det värt 336 kronor per år. Man får ju ta det med en nypa salt. Båtfärd 68 och fritidshus 121. Och kostnaderna då för att klippa beräknas till cirka ungefär 280 kronor. Så om man nu skulle se, här verkar det då som framförallt bad, det skulle i alla fall gynna badarna skulle jag tycka att det vore värt det. Däremot kanske båt, de kanske inte skulle, men man kan få något grepp om. För att det här badarna och kanotarna och det är kanske inte exakt samma yta av sjön det handlar om, utan det är olika delar av sjön. Så det här är ett sätt att använda det, CBA. Eller värdering av ekosystemtjänster. Och sånt här har ju också gjorts, alltså cost-benefit-analyser har gjorts oerhört mycket. På gott och ont kanske. Det har framförallt använts som beslutsunderlag för att säga ja eller nej till projekt i USA. Och även i viss mån Storbritannien. Med mycket kanske relaterat till hälsofrågor i och för sig. Men sista aspekten då. Underlag för miljöpolitik. Ja, där är, om man tittar på, och då kan man tänka sig att det är två aspekter på miljöpolitik. Dels att utföra miljömålen som sådana. Och dels hur ska man utforma styrmedel som gör att man uppnår miljömålet. Det är två aspekter. Och i praktiken i Europa så
känner jag inte till ett enda miljömål som har, på, nu är det på nationell nivå, alltså inte kanske konkret litet projekt som det hade förut, som har baserats på värden, skattade värden. Utan miljömål baseras väldigt ofta på, ja, till exempel hälsoeffekter, försiktighetsprincipen och uttryckt i form av maximala utsläpp till ett visst ekosystem. Vi har Östersjön som ett exempel. Vi har hela klimatfrågan är ju uttryckt i form av maximala utsläpp till ett visst tidpunkt. Oavsett, sen har man ju försökt, vad innebär det? Vi har en stor debatt om värdet av att förbättra, alltså minska utsläppen och klimateffekter. Så här, oh, nej, alltså jag är hopplös. Så här är jag lite självtveksam. Men det här är en fråga man kan diskutera, verkligen. Alltså nu är det monetära värde jag pratar om. Alltså inte att man tycker något är viktigt. Så vi har det i åtanke. Sen utformning av styrmedel. Ja, om man ska utforma kostnadseffektiva styrmedel så behövs det heller inga värden. Det räcker att veta eller få grepp om vad det kostar för företag till exempel att minska utsläppen. Man behöver inte ha värden av utsläppen för att göra det. För att utforma kostnadseffektiva eller styrmedel som underlättar teknologisk utveckling. Det man måste veta för att få bra styrmedel, det är hur folk beter sig. Hur reagerar de på olika förändringar? Förbud, skattehöjningar till exempel, det måste man veta. Så alldeles oavsett vad vi tycker att utsläppsminskningen är värd. Så eventuellt vad jag kan se, man skulle kunna använda skattade värden. Det är om man till exempel vill stimulera produktion av ekosystemtjänster. Då tänkte jag ge ett exempel. Och då är det, kan man tänka sig styrmedel för en musselodling i Kattegat. Och där har vi också skattat. Där har vi musselodling ger ju dels mat som vi kan sälja. Och värdet av den maten, det använder vi i marknadspris. Och här är det då, ja, ungefär 1,80 per kilo levande mussla. Musslorna ger ju också rening, kväve och fosforupptag. Och det har skattats genom ersättningskostnadsmetoden. Alltså vad skulle det kosta andra åtgärder att genomföra samma rening inom jordbruk, reningsverk, industri etc. Och värdet av det blir då, det är vi i det här fallet i Kattegat, 1,30. Här är kostnaden för själva odlingen. Och det här är en ganska liten musselodling på 0,5 hektar med sån här långlinjeteknik. Och kostnaden för det ligger på cirka 1,85 per kilo. Samhället då skulle tjäna 1,26. Räknar in alla värden minus kostnaden. En företagare utan subvention, ja, då har vi matpriset. Jaha, nu har jag glömt och jag blir lite fel. Med 1,80 cirka. Kostnaden ligger på 1,85. Det skulle bli en förlust. Det här är nog inte så många företagare som skulle investera i det här. Man skulle inte, det skulle bli svårt att överleva. En subvention däremot som täcker minst den här kostnaden som alltså ligger på mellan 5 öre upp till 1,25. För 1,25 var ju det max som det skulle vara värt för samhället. Då kan man tänka, då skulle det kunna genomföras med subvention som skulle då kunna ligga mellan 5 öre och 1,25 och det skulle ge företagaren en vinst antingen mellan som går precis plus minus noll eller en vinst på 1,26. Då är frågan om vem som ska ha den här vinsten, om det är företagaren eller samhället beroende på hur man sätter subventionen. Så där kan det vara användbart. Slutsatser då. Det är det sista här. Ja, här är en mångårig utveckling av metoder för värdering i monetära termer av ekosystemtjänster. Det man har värderat är rekreationsvärden och bevarandevärden. Framförallt med gamla metoder som resekostnadsmetod och hypotetiska marknader.
Det finns potential som man har använt i mindre utsträckning. Det är produktionsfunktionsmetoden. Och det är för att värdera andra typer av tjänster som jag var lite inne på förut, som ger indirekt nytta till samhället. Här slutklämmen. Som jag ser det, stor del av miljöpolitik kan utformas kostnadseffektivt och bra utan att man värderar i monetära termer. Men där är min mycket egen, som naturligtvis finns anledning att diskutera. Ja, tack ska ni ha.